God morgon, gott folk. Nu var jag här igen. Nu har jag varit ute en timme med min älskade Preja, grannens hund. Gått i skogen och promenerat. Vi mötte bara en hund. Men annars var det väldigt lugnt och skönt och tyst, måste jag säga. Jo, jag berättade igår om mitt sjömansliv. Och jag lovar att fortsätta, och det kommer jag göra nu. Jag kommer fortsätta på samma båt, MS Svealand, som jag då var på i 18 månader. Det var ju Brosunds båt som var tjatrad och ett tyst rederi, så den båten gick ju aldrig i hamn. Eller till Sverige menar jag, förlåt. Den gick aldrig till Sverige, utan den seglade ute hela tiden. Så att det skulle man mössra av, fick man göra det i utländsk hamn om man nu skulle mössra av. Men då var man tvungen att ha varit på båten i över ett år, tror jag det var. Det var det minsta innan man fick mössra av i utländsk hamn. Så var det. Och jag, som jag sa då, jag mössrade på i Narvik. Och då den första resan, då det, eller första anhalten vi hade, då vi kom till Belgien. Belgien Gent eller vad det var, jag tror det var. Antwerpen var det. Vi kom till Antwerpen i Belgien. Så skulle vi lägga till kaj där då. Och jag var ju alldeles nypåmössad. Men jag var ju ungman, så jag fick ju stå på ror och styra båten där uppe då. Och vi kom till Antwerpen då, så kom jag minnena poppar ju upp efterhand. Man går och tänker på det, som man nog inte kommer ihåg det från förra videon. Men det så här var det i alla fall, att jag stod på bryggan där uppe då, och vi skulle lägga till kaj, och boxerbåtarna var betöjda till båten och de knudde och putte på båten. Jag vet inte om ni har sett den här reklamen med Per Andersson, han komikern från Göteborg, när han är på Stenabåten och trycker på den där knappen, så den börlar i båten, den tutar något in i helvete. Och där när jag stod där på bryggan då, så av en anledning som jag inte själv märkte, så kom jag åt den här knappen och det började böla den här jävla syrenen. Alltså det låter ju något fruktansvärt. Och jag upptäckte det här, så jävla, det var jag som tryckte på den. Och med påföljd att boxerbåtarna svarade med sina signaler på den här tutan. Och jag fick ju kalla fötter, för jag tänkte, vad i helvete jag ställt till mig nu. Vad gör nu boxerbåtarna, för de svarar ju på signalen. Kommer de att dra ifrån båten från kajen, eller vad kommer de att göra? Jag fick en panik. Men jag låtsas som inte jag visste någonting, att jag hade tryckt på knappen, varför jag blev jätterädd. Så det var en incident då, den första anhalten med den båten i Antwerpen. Men jag tänker på Per Andersson då, när han trycker på Stenabåten. Ja, det räcker nu så här kaffén då. Det stod jag och tryckte på den utan att veta om det. Ja, det var ett roligt minne. Men vi fortsatte på den här båten. Som jag sa tidigare, så gick vi på Syd- och Nordamerika, Kanada och så vidare då, och lastade järnmalm. Och vi var mycket nere i Chile och lastade. Jag ska hämta två grejer. Ett ögonblick bara. Nämligen så att jag har två minnen från den tiden på den båten när jag var i Chile. Det var så här att det tog ju ett tag att lasta båten när vi låg i Chile. Vi låg ju inte, fast ingen kaj, utan vi låg ute, jag tänker, mellan den stora pollar, eller vad ska jag säga, va? Och så hade de ett elevatorband som då de flyttade med efter manluckorna, efter luckorna blev fulla med man. Det sprutade ner och det dammade ju ner hela båten. Den blev så dammig, ni kan tänka, det är ungefär som vulkanutbrott när den jävla askan kommer. Ungefär så var det när man lastade manbåten då, och det dammade. Ja, hela båten var ju helt genomdrängt och skit. Och varje gång jag var lämna kaj då, skulle jag gå ut i sjöss då, så var vi tvungna att städa den här båten, tvätta och hålla på. Det tog ju evigheter. Men jag hade ju, jag får säga, finnarna, det var många finnar på den här båten. Jättemånga finnar. Säg vad man vill om finnar. Okej, de var ju kända för att supa mycket så, och det gjorde de även på den här båten. De sup som fan, inklusive jag med. Men när de jobbar, finnarna, då jobbar de, det kan jag lova er. Herregud, bättre arbetsmänniskor än dem, det får man nog leta efter. Även fast de festade så var de duktiga på arbete i alla fall. Och jag vet att det var ju många vuxna killar, män där då, och jag såg ju upp dem, och de, jag betraktade dem nästan som min pappa. För de beskyddade mig och hjälpte mig, va? Jag var ju så ung, oerfaren. Så de tog ju väl hand om mig faktiskt. Och det kändes ju jävligt tryggt.
Men sen ibland då när det bilar varit i hamn, de har varit ute och köpt brännvin, sprit i land då, va? Och börja supa, och när båten skulle gå då, va? Så var ju halva besättningen snöfull. Och det uppstod ju ofta slagsmål då när de hade supit till, bara för att det var det många oförrätter som skulle redas ut när de hade varit nyktra. Nu skulle det göras i ordning och rätta till i fyllan då, va? Och jävlar vilka slagsmål det blev, alltså det var något fruktansvärt vilka slagsmål. Jag var aldrig inblandad i det själv, men så var det i alla fall. Som jag sa, vi körde i olika länder då, hit och dit. Men när vi var i Chile då, nu ska jag visa er, det enda minnet jag har från min sjömansresa med den båten i Chile, det är de här två, om ni ser de här två indianfigurerna. Det är allt jag har kvar som minne från min sjömanstid när jag var 16,5 år någonting. Men, och det är väldigt roligt att ha dem här, jag är väldigt rädd om dem här. Jo, i alla fall då så gjorde vi en resa till Chile. Vi låg där nere i Chile och gick i land där och festade till lite grann, för jag fick ledigt. Jag hade ledigt så att det var inga problem med det. Och då träffade jag en tjej där nere i Chile i land där då. Hon bodde ju omtänkliga korrigerad plåthus. Det var bara som en jävla liten hydda, man kan säga, av korrigerad plåt. Och jag blev väldigt förtjust i henne då, va? Och vi satt där och tjötade. Men vi hade ingen sex eller någonting, om ni trodde det, för det hade vi absolut inte. Men när vi satt så kom hennes syster dit och hälsade på, och hon var ju jättefin också. Så jag kunde inte hålla mina fingrar i styr, utan jag pussade henne när hon kom dit. Och det skulle jag aldrig ha gjort, för hon, den som jag träffade först då, som var där med mig där, hon blev så jävla förbannad på mig. Hon ville inte prata med henne, inte se mig. Men i alla fall då, jag hade varit där då, jag tror bara en eller två dagar var jag hos henne där. Och så skulle jag gå tillbaka till båten då, och jag hade ju festat så jävla mycket, så jag var så jävla fyllesjuk. Så jag kunde inte äta en apelsin, jag kunde inte äta någonting, för det kom upp lika fort som det kom ner. Och jag jobbade inte, jag skulle ju jobba. Och jag gjorde inte det. Och det kallas för att man driftar när man inte jobbar på sjömansspråk. Och det är lika med att det är arbetsvägar, kan man säga. Och då hade vi en båtsman. En båtsman är ju han som delar ut jobben, typ som en förman, kan man säga. Och det här, han var en liten norrman, en liten jävla skitstövel i norrman, men typ jävel var det. Och när han var på mig och hackade på mig och tjötade på mig, jag skulle jobba. Och han var så förbannad på mig. Så han hotade mig att skicka hem mig från båten till Sverige med flyg. Vem som skulle betala det vet jag inte, men jag skulle tydligen få sparken i alla fall. För han var helt vansinnig på mig. Men så hade vi en andestyrman, en skåning från Skåne. Världens godaste styrman och kille alltså. Han räddade mig den gången, för att han sa till båtsmannen att ja, Hasse, han har nog ätit något olämpligt i land, om mat som inte var bra kanske någonting, för det var därför han är sjukt och dålig, så att låt han vara i play. Han räddade mig på sparken på båten där nere då, i Chile då, va? Ja, så jag klarade mig den gången, och sen då så, ja, så var vi med tillfälle, var vi uppe i Baltimore. Det har jag berättat om tidigare med den här filmrullan, det som jag aldrig fick tillbaka, men jag har ju berättat det här förut i andra video tidigare, men det är kanske många som inte har läst sett dem. Vi kom upp till Baltimore, och i Amerika där kan man köpa vapen, pistoler, revolver, gevär, vad fan du vill. Och många till besättningskillarna när vi låg hade gått till land och köpt sig revolver och tagit med ombord. Och längst bak på poppen vid styrmaskinen där på båten, så hade vi våra resväskor låg där, för att vi hade ingenstans att ha dem, så när man låg dem där inne då, de låg ju bra där. På fyllan och villan så sätter idioterna igång och går in i styrmaskinen och skjuter med de här jävla vapnen de hade köpt. De pepprade väskorna som var fulla av kulhål. Och skepparen, han fick reda på detta, och det blev ett jävla pådrag med påfyllda att de här som har gjort det här i fyllan, de slängde de här vapnen i vattnet, de kastade dem över bord. Så det var aldrig någon som åkte fast. Och själv var jag faktiskt i land och var inne i en vapenaffär och ville köpa salongsgevär. Jag tittade på det och höll i det. Men så tänkte jag, vad ska jag med salongsgevär till egentligen? Vad ska jag ha det till? Och hur ska jag få hem det, få in det i landet i Sverige? Hur ska jag få in det? Jag har ingen licens, ingenting. Så jag la det på hyllan. Så jag la ner det, så jag köpte aldrig något vapen. Vad skulle med? Det är bara en impulsgrej jag fick då, va?
Men som sagt, det gjorde jag inte då. Och de här killarna klarade sig nu naturligtvis för att få några påföljder. Alltså, de har gjort det, för det var ingen som kunde bevisa vem som har gjort vad. För de hade kastat sina pistoler över bordet också då, va? Så det blev ingenting med det. Men ja, livet fortsatte och vi reste fram och tillbaka hit och dit. Och den här gamla båten Svealand, den var byggd 1925, var den byggd, den här båten. Det är en gammal prom. Och men den var stark, det var nitad. Det var en nitad båt, det var en väldigt stark båt. Men när vi var fullastade med 22 000 ton järnmalm i båten, så var det inte långt ifrån relingen till vattenytan. Det var bara ett par meter bara. 2-3 meter kanske, mer var det inte. Att den överhuvudtaget flöt, alltså med all den malmen i sig, det är för mig obegripligt, men det gjorde det. Den båten finns för rätt länge, den är väl upphuggen, och samma som Svensk Alén, den tankbåten jag pratade om i förra videon. Oljebåten, oljetanken som gick mellan Persiska viken och Göteborg, den vet jag att den är upphuggen. Så den finns inte med, men jag har bilder på de båtarna som jag har lyckats att hitta. Och med andras hjälp också, och det var ju väldigt roligt. Jag ska visa den. Jag har den i garderoben, jag vill inte resa på mig igen nu och hämta den, jag tar den nästa gång. Så ska ni få se den tavlan, för jag har ramat in den nämligen. Det var det enda om Svealand. Jo, det var så här som jag sa tidigare också, att man skulle få mönstra av i utländsk hamn när man var på båten i ett år drygt, tror jag man måste vara. Och jag hade ju varit, jag har ju varit där i 18 månader. Och vi kom till staterna då. Jag kommer inte ihåg med Baltimore, Jupiter, Jules eller Philadelphia. Jag kommer inte ihåg vilken hamn det var, men vi var i alla fall där upp igenom. Och då sa jag upp mig och skulle mönstra av. Och jag hade inte många pengar på min bankbok eller mitt konto. Det var inga löner man pratade om då. På den tiden kanske det var det, men i alla fall, jag hade inte många kronor på mitt konto. Och då så kapten till mig, om det var styrman, kapten som erbjöd sig det, att jag var ju ungman då, var jag tjänat så mycket. Men så alltså fick jag ett erbjudande då, att om jag stannade kvar på båten så skulle jag bli min lättmatros istället, och då tjänar man mer. Så det var ju ett snäpp uppåt då, va. Och det får jag nog tacka min lyckliga stjärna för att jag gjorde detta. För att hade jag mönstrat av det, inte haft många tusenlappar på picken, hur helvete skulle jag klara mig det? Ingen fanns en på, kände ingen människa, visste ingenting om USA och kunde inte knappt några engelska. Hur skulle jag klara med det? Jag fattade inte vad jag tänkte på, men som tur var så blev det inte så. Men sen när vi kom till Amsterdam eller Rotterdam, jag kommer inte ihåg det, efter 1,5 år då. Så då passade jag på med en strå båten där då, när jag var i Rotterdam eller Amsterdam. Så tog jag tåget därifrån och hem sen då, för den båten gick ju aldrig till Sverige, utan den gick så snabbt jag ute hela tiden. Och jag har ju sagt i den förra videon att min kapten då, som hade på båten, och en liten, han påminner om Morgan Johansson, en liten fyrkantig, men rökte pipa, en sån trygg utstrålning han hade. Alltså, för att hade inte han varit så trygg och lugn som han var när det hade den här stormen i Nordatlanten, för det var det värsta jag varit med om. Alltså, jag har aldrig varit med om något värre väder i hela mitt liv än de stormarna i Nordatlanten på hösten som vi hade. Gud bevare mig väl, säger jag. Att båten överhuvudtaget är sjunk, det fattar jag inte heller. Men jag var inte rädd då, men tack vare honom, han ingjut mig en sån trygghet. Och det är jag väldigt tacksam för, faktiskt. Så det var detta av Svealand, den här båten. Och nu kommer jag inte att återkomma till den här båten mer, utan nu på det blir ett avslut med den här båten. Men jag ska strax fortsätta med en annan båt. Men tills dess, ha det så bra mina vänner. Sköt om er. Hej då.